Shark Fin Bay. Men här kommer jag inte att gå ner. Not a fat chance. Nej, det har kommit med åldern. Monarkfjärilar. Så där är 10 stycken. Det är monarkfestivalsdagen idag. Så den här parken är avstängd. För att det är så många monarker som är på väg att flytta söderut. Så jag vet inte om jag lyckas fånga på. Här kommer den.